Nej men, hallå alla makaronisar! Här sitter jag och tatuerar alldeles ensam. Hej alla vuxna barn! Kul att du är där och jag är här! I dagens program kommer vi se en bild på Hulk Hogan och ett klipp på hans brorsa. Vi kommer också träffa konstnären Victor Mattsson och så dejtingakuten såklart. Hörrni, visste ni att Lena Hallengren även jobbar extra som skådespelare? Men där går hon under namnet Helena Lindegren. Hon har deltagit i produktioner som Leif och Billy. Kul Lena Hallengren! Jätteroligt! Nu kommer vi till saker att göra hemma. Okej, för att kunna tatuera behöver man en sån här grejsimojs. Lite sladdar. Man behöver lite... Bläck. Lite sån här plastkoppar att lägga bläcket i så man kan lägga i en fin ställning så här. Så. Man kan ha fejkhud om man är en tönt. Det är ju jag. Man kan också köra på frukter om man vill öva. En sån här verktygsgrej. En gummisnodd. En sån. Man behöver en sån. En sån här rolig gubbe. En mackapär med en rolig gubbe på. Så här ser den ut. Man börjar ta en tatueringsnål. En ny som man sedan öppnar. Och sånt här med hygien och sådana saker. Alltså fråga inte mig, jag bara... Ja, jag kör bara. Men det är viktigt det där med så att man inte får... Ja, ni fattar. Ja, nej, jag behöver inte vara så noggrann. Det man ska göra är att man ska böja den här lite grann. Så, lite lätt. Om ni frågar mig varför... Jag vet inte, men det är så man ska göra, så håll käften. Trär man in den här, så. Nej! Man gör så här. Just det. Man gör så här. Så gör man. Och sen tar man den här. Så. Och så kan man sätta fast den bara. Man behöver inte sätta fast den så hårt, utan bara så att den liksom sitter. Så. Och sen gör man så att man tar den här igenom. Och sen kan man liksom, ska man fästa den här på här. Så. Ja. Där kanske. Den här ska vara 12 mm ute. Vänta, jag ska hämta en linjal. Man ska i alla fall, hur som helst, skitsamma, man ska ha en gummisnodd. Då har vi kopplat in den där. Och den här, som är till själva tatueringsmaskinen, den ska in antingen där eller där, beroende på något. Man får testa sen om den funkar. Varför funkar den inte? Jag kom på varför det lät så konstigt förut. Och det är den här dödskallen, man måste skruva lite på den. Och som sagt, alltså, ni fattar ju att jag tatuerar inte på riktigt. Alltså, jo, vänta, stopp. Om ni vill ha en Coroni Macaroni tatuering, maila in till macaronicoroni@gmail.com. Okej? Okay? Kan ni få en liten guidning? Sen är det bara att köra.
Hörni, jag tycker vi ringer min kompis Viktor istället, som är professionell tatuerare. Han kan det här på riktigt. Jag tänkte att Hulk Hogan, han är cool. Tatuera är coolt. Och sen, fuck you, you piece of shit, är också coolt. Vill du att jag ska göra det nu? Hej, vad ska jag säga då? Jag heter Viktor Mattsson och jag tatuerar och målar och brukar vara här om dagarna i den här källarlokalen i Umeå. Jag brukar ju tatuera i Stockholm, men jag är inte där så mycket nu. Jag har inte så mycket business i Umeå, så jag håller mest på med att typ måla. Och många av dem som jag tatuerar hittar mig via Instagram, och då blir de ju att det är folk från lite här och där, så då kan jag ofta jobba på resorna. Typ. Genom åren har det varit trender. Det har varit ganska tydligt att se liksom vad de som tatuerar sig av mig har valt. Typ i början var det smileys, nu blev det typ palmer och sen någonting och så vidare. Nu är det tigrarna håller på att dö ut lite grann, men många vill ha det, och så är det typ cowboys som jag ritar. Nu är det ju en tiger för ganska länge sedan som blev viral. Och sen dess har det liksom blivit en lite grej. Och då brukar jag se till att ha lite tigrar i min katalog som man får välja från. Ditt konstnärskap och din verksamhet som tatuerare, eller skiljer de sig? De har väl skilt sig genom åren lite grann. Jag har väl haft lite olika åsikter om det där. Men om man ska liksom ta det som jag bryr mig mest om i tatuerande och det som jag bryr mig om när jag målar eller någonting, så är det typ samma sak. Det jag menar är att så här, inom tatuerandet så finns det så himla mycket som jag gör som inte är så himla noga. Så det är lite bredare typ. Se om jag har något här. Här är en text där det står Luleå. Och det är ju inget som jag liksom så här skulle hänga upp på väggen i ett jättefancy galleri liksom, och säga åh, intressant liksom. Utan det här är ju bara, om någon tycker att den här är fin och vill ha den, så kan de ju köpa den av mig. Typ. Vad trivs du mest med då? Göra konst eller vad? Alltså, jag vill ju vara båda. Vill jag ju liksom vara tatuerare, för att jag slipper vara i den fina världen då och få vara så här. Mm. Men då är det lite synd att jag har en konstutbildning så här. Nej, men vadå? Jag gör ju ett jävla barnprogram. Det är liksom 7 år i konsthögskolan och det var det här jag gjorde. Tänka mig, men det är alltid så här, när man vill göra något som är utanför det man gör, då vill man ju att det ska vara kul. Idag har jag gjort ett litet kit. En liten hatt, trådsatt hatt och en matchande halsduk. Fan, vad snygga. Jävlar. Men har du något tips på någon bra rapmusik då? Ganska mycket på en rappare som heter INW Melly. Och så på den svenska Antoine. Jo, men det var en fransk låt som heter Love Me, Please Love Me. Det är en av mina favoritlåtar av Michel Polnareff. Get out the way, bitch, get out the way. En riktig klassiker. Tack, Viktor. Vad roligt det var att få träffa dig. Och om du är mer intresserad av Bitch Inc. eller Viktor Mattsson, så har jag länkat till hans hemsidor, eller hemsida, nedanför i boxen här nere. Hörrni, nu är det dags för det som vi alla väntar på. Teckningstime! Och vi har fått in 3 teckningar till programmet. Det känns jättekul. Den första är från
en kille som är, heter Olle. Han är 42 år. Kommer från Stockholm. Wow, det är ju en bläckfisk under vattnet. Jättefin ju. Där ser man hans namn. Tack Olle. Supersnygg. Den andra teckningen är från en tjej från Stockholm. Ska vi se här. Ser ni? Ja, ni kan ju inte svara. Ni, det här. Men, ja. Det här är en tjej. Hon heter Idun. Och hon är 33 år och kommer från Stockholm. Vilken fin teckning, Idun. Det är en säl som är arbetslös, som låtsas gå till jobbet. Precis som hos alla andra. Den sista teckningen är en jättestor teckning. Wow! Här är en turtle. Där ser ni. Till Coroni Macaroni från Thomas Antonsson, 40 år, jordsnurr. Ni kan få en liten sån här närbild. Pizzan. Ja. Tack Thomas. Tack Thomas, Olle och Idun. Superroligt. Och om du också vill skicka in en teckning till programmet så mejla macaronicoroni@gmail.com så skickar jag vidare uppgifter där. Tack så mycket. Nu är det dags för datingakuten. Hej datingakuten. Fan vad svårt att prata med en kamera. Jag bor i Umeå. Fast du kan ju bo var som helst. Hej datingakuten. Jag heter Sofia och jag bor i Umeå. Jag kommer från Kiruna. Men jag har bott här ett tag nu. Fast jag vet inte om jag vill bo här jämt. Det vill jag nog inte. Ja, skitsamma. Jag läser en master i arkitektur. Och när jag inte gör det så klättrar jag, eller springer, eller håller på med ljud, eller gör lite konst. Fast det har jag inte så mycket tid för just nu. Jag brukar säga att jag är 50% konst och 50% sport. Det är nog ganska sant. Jag har katt. Det här är den bästa boken jag har läst i år. Nu syns det ju inte vad det står här. Picknick vid vägkanten. Det var fantastisk. Jag tycker jättemycket om att spela sällskapsspel. Det vore kul om du också gjorde det. Jag skulle också vilja bo i alla fall deltid utanför stan. Så man kan odla grönkål och potatis. Och skrota i skogen. Jag tycker väldigt mycket om att vara utomhus. Det viktigaste är att du är snäll. Ja, jag vet inte. Alla standardgrejer som det är kul om vi har kul. Bra humor. Men det känns inte så intressant att rabbla. Alltså jag tänker lite att du kanske inte får vara lite hur som helst. Men okej. Egna intresse. Viktigt. Behöver inte vara samma som mina. Så länge jag inte behöver komma. Promissa så mycket. Tack Sofia. Sofia är en riktigt tuff och cool person. Så om du är utav ett manligt kön, det vill säga en kille, och är intresserad av att träffa Sofia, så mejla in till macaronicoroni@gmail.com. Och vänta inte, imorgon kan det vara för sent.
Nu ska vi träffa en annan riktigt cool person. Skoja bara. Hörrni ni, gillar ni sport? Och har ni ingenting att kolla på? Då tycker jag att ni ska kolla på det här. Det här är dagens tips. Visste ni att Gunde Svan för vidare på sporttraditionen till sina barn? Alltså inte fångarna på fortet, utan sportgenerna. Detta är ett tips, ett jättebra tips tycker jag. Timmersport. Det är sjukt meditativt och härligt att ha i bakgrunden hemma. Många män och kvinnor tävlar i 6 olika grenar. Hotsaw, underhand chop, stocksaw och springboard, single buck and standing block chop. Det är faktiskt sjukt kul för man får se Hulk Hogans brorsa göra segergester med sin jättestora motorsåg. Och då undrar ni säkert varför jag började prata om Gunde Svan. Jo, det är faktiskt så att hans son, Ferry Svan, deltar i mästerskapen i Timbersports i år. Jag har redan sett programmet så att jag vet hur det går för honom. Gå in och kolla. Och sen i kanske ett annat Coroni Macaroni-program så hoppas jag att han kan vara en av Coronis gäster. Det vore superkul. Hörrni, programmet lider mot sitt slut. Och det känns jättekul att ni orkar stå ut med att se mig, larva mig här hemma. Och sprid gärna det här till alla andra som alla andra på YouTube säger till alla andra. Skitsamma. Hej då. Vi ses snart igen. Ja, alltså. Det är ju farligt att ha en sån här hemma. Man ska inte göra sånt. Vad heter det? Testa inte det här hemma. Så säger man. Man blir väldigt sugen på att tatuera sig själv. Jag ska bara göra en liten prick.